Nu tänkte vi visa hur man kan göra en enkel tryckknapp för din MakeyMakey. Och vad är det för prylar vi behöver för att göra en knapp? Vi ska göra en av kartong, så vi behöver två delar kartong. Och sen lite skumgummi och aluminiumfolie. Och så behöver vi en sax. Och limstift. Och en limstift. Och såklart MakeyMakeyn, givetvis. Ja. Annars så blir det svårt. Och hur funkar det här då när vi kopplar ihop den här knappen? Ja. MakeyMakey fungerar genom att man kopplar ihop två saker som leder ström. Så därför har vi aluminiumfolie. Den ska vi sätta på, limma fast på kartong. Sådär. På två delar. Och för att den inte ska vara ihoptryckt hela tiden knappen så placerar vi den här skumgummin emellan. Ja. Och den ska gå ovanpå sådär. Och du har ju förberett lite grann, Nils, för att göra det lite lätt för oss. Och medan du tar fram den så tar jag fram MakeyMakey. Och kopplar in den med USB i datorn. Mm. Och när vi då har hittat det ljudet som vi i det här fallet vill ska hända med knappen. Ja. Fantastiskt. Väldigt fint. Så kopplar vi in, och det var spacebar. Ja, var det. Mellanslag. Mellanslag. Så, var hittar vi den? Den hittar vi där. Och sen så behöver vi koppla in jord. Mm. Här låter det. Sådär. Ja. Och när det är gjort så kopplar vi in den i respektive aluminiumfoliebit. Och det i sin tur kopplas ihop på det här viset. Man kan ju tejpa också ovanpå kanske. Ja, allt som bara sätter fast det. Och sista man gör är man trycker på knappen. Och då funkar den. Och den här knappen går ju såklart att göra väldigt stor. Ja. Man skulle kunna lägga den under någonting som man gör som en tryckplatta som man trycker på. Eller ganska små knappar med lite tunnare material och sådär. Ja. Så på det här viset kan man göra sina egna tryckknappar som man kan placera och ha roligt med tillsammans med sin MakeyMakey.